Vad ska du ta den? Nej. Nej. Det var inte rätt. Nej. Ja. Nej. Är det här då? Jaha. Är det att vi ska ta den? Lite du. Men ska få upp den då? Då ska jag stoppa dig. Här har vi inte tröja. Kolla här. Är det så? Ska vi sätta ihop det och så blir det någonting? Vi får ett titta tror jag. Vi ska gå för det. Ja, just det. Ja, ja. Kom. Vad står det? Marissa kitchen maid consumes a warlock of people. Where? Look at the symbol. Vad står det? You have found piece number 4, the last one. Ja, låt ihop den då. Tänk att de ska sitta bra. Fel. Jag trodde den skulle sitta. Och den här ska sitta på den andra. Nej. Du som spelar Professor Layton så du borde vara bra Ja, på men putten. Det tycker jag du är Typ så. Alltså följ dem där mönster. Du ska typ, man vet det där. Du kan ju vända på den, flippa den kanske. Så ska det vara. Den där är som ett H. Nej, för den ska hit och den ska vara här. Tror jag. Men det är ju helt pussel. Ja, jag vet. Går inte att vända på bilen? Det finns ingenting där. Det är en symbol för någonstans. Det borde vara... Men du tar ju överallt. Ja, men försök. Kom på någonting. Jag sätter just där så jag kan också...
Det är som att den är som bruten i... Det är som... Ja. Inte. Men här ser du som att den är skriven. För där det är mjukt och sådana grejer, där ska den inte sitta ihop, tror jag. Var ska vi sitta? Jag tror inte det där. Många mjuka också som man bara... Får man en infrån? Namnet på det? Det var det jag tänkte på först. Blir det? Blir H... HH. HG? HH. H. H. Så. Det är H. Nej. Sån här. Där. Lite så. Nej. Ja, men det ser ut som en bit nu när du har fått den så. Det där kanske tvärtom ska det vara. Men som du hade det sist så bra. Ja, kanske i köket annars. Alltså. Men om det här har inte hållit här, låter det väl vara i hotellet. Ja, men var ska vi gå? Ska vi gå till köket? Ja. Jag bara vet vad det är för symbol. Ja, vi ska veta vad det är för symbol. Vi ska inte få ihop det. Vi ska få slå ihop det så vi vet vad det är för symbol. Ja, men det är ju H. Ja, men vad är det för symbol? Vilken symbolbild är det? H. Ja, men de där. Alltså, initialerna på brevet. Ja, kolla nu. Yeah. Men ta dem. Jag kan ta dem. We're uber stupid. Jag tror att inte att vi inte är spökjägare professionellt. Ja. Nej, jag vill inte. Ja. Det kommer finnas någon med rutor som inte säger varför. Vad? Ska vi gå in dit? Vi får höra på symbol. Måste vi ha skor? Jo. Jaha. Bella. Skor. Okej, jag vill inte ha skor. Någon som kan. Nej. Jag kan. Jag borde gå ut dit, Bella. Yes. Vet du vad symbolen är då? Ja, du vet vad det är. Kom bara. Kom.
Ja, säg! Säg det då! I survived! Ja. Kind of. Det tog lång tid att klara. Vi är dumt smarta. Nu kan ni värma henne. Nästa gång. Ska vi gå in?